Ja, Per-Erik Kalla har letat dig hit till Toblach, Charlottes pappa, alltså du har med en hel fanklubb. Ja, vi är här, vi är 12 stycken som är här nu, som är med från byn och från utbyarna runt omkring Tärendö. Ni var inte med tidigare under touren, nu anländer ni här, vad tror att ni kan stötta Charlotte ute i spåret? Ja, det är ju en del att vi är här. Hon säger att vi finns. Hon vet att vi finns de här sista dagarna här. Mm. Måste vara kul att vara på plats också. Alltid roligt att vara på plats. Tordeski är en speciell tävling för svenska folket och även för familjen Kalla. Vi minns ju den där härliga upplagan när det gick hela vägen för Charlotte. Vad har du själv för minnen från det året? Ja, det är ju bara roliga minnen. Man kommer inte ihåg riktigt allting, men det mesta när man fick intervjun av Dagge Malmsjö. Och du kan ju ingenting om Frider. Och tittade jag på honom och sa att det kan inte du lika mycket som du. Det var det som satte sig i minnet. Det var ju lite fint. Du stod väl där uppe och överraskade Charlotte om jag minns rätt. Hade hon koll på att du var där? Hon visste ingenting att jag var där. Enda de visste var ju Magnus Ingesson som visste att jag kom dit. Det var ingen annan som visste det. Kommer du ihåg Charlottes reaktion där på toppen? Ja, hon var ju helt överraskad när hon fick se det. Om vi bara kort berör årets upplaga här. Jag antar att du har följt tävlingarna på TV. Hur har det varit? Det har ju varit lite stolpe ut hela tiden. Det har ju jävlat. Och ska det jävlas, det är ju lika bra att göra det på en gång. Men jag tycker det har jävlas för mycket. Ja, vad tänkte man där när hon föll för andra dagen i rad i Oberstdorf när Kowalczyk trillade precis framför henne? Ja, men det är sånt. Det går inte att göra någonting åt det. När en ramlar framför och så. Hon hade ingen chans att fara därifrån. Det var en del svordomar i tv-soffan då. Ja, man kan inte göra så mycket. Kan man svor, jag kommer inte ihåg. Vi har 3 tapper kvar här och vi har lite förhoppningar fortfarande. Vad tänker du inför avslutningen? Hon kommer att göra ett bra lopp nu resten som är kvar. Till sist, hinner du träffa Charlotte någonting eller? Kanske. Hoppas på en repris där, ett tårfyllt möte uppe på toppen. Ja, men hon har för långt upp till toppen för att vara bland de främsta, men hon kommer att kämpa.